morgon! Idag så är det onsdag och idag är jag med Louise och Julia och vi skulle göra utflykt idag. Så vi skulle till Vallarna i Falkenberg. Så det ska bli lite kul. Just nu, alltså, jag vaknade för rätt så länge sedan. Jag har försökt lägga över från minneskortet till datorn till den där, alltså. Den datorn. Men ja, det tog lite tid för det ville inte först. Men jag lyckades med det till sist. Men ja, nu så spelar jag och väntar på att det ska bli imorgon. Nu så har de kommit upp och sagt att det är imorgon, men nu har vi lite bråttom för att vi missade tiden lite, så jag ska bara ner och äta lite snabbt och sen åka till jobbet. Så vi ses igen där. Nu så har jag kommit till jobbet och nu ska vi åka på utflykt! Yay! Jag är taggad! Nu så har vi åkt hela vägen till Vallarna. Och kört fel två gånger. Nej. Snabbaste vägen. En gång bara. Karo, vi ska till motorvägen. Vad är snabbaste hållet dit? Där vi kommer ifrån. Ja, jag tror det. Ja. Man kan också typ så, men då kommer man in i stan och jag är inte säker på från stan till den här rondellen. Jag sitter nu och redigerar och jag känner att jag behöver förklara lite här för att ja, det blev lite rörigt för att jag förklarade det aldrig. Jag tänkte att jag förklarade här i, när jag sitter i bilen, men jag gjorde aldrig det. Men vi åkte på utflykt, jag, Julia och Louise, och vi skulle till Vallarna i Falkenberg. Problemet var att när vi kom till Vallarna så var det jättemycket barn och människor överallt. Det var liksom inte plats någonstans på lekplatsen. Så jag blev jätteledsen. För att jag ville också vara där och ha kul. Men då så typ överraskade de mig när jag var ledsen också att vi åker till Leos i Halmstad istället. För att där är nog inte lika mycket människor. Och ja, det blir ändå en rätt så rolig utflykt. Så det är det jag skulle förklara här i bilen. Men det var rätt mycket i mitt hus då jag var väldigt ledsen och allting kändes kaos. Nu åker vi till Leos i Halmstad. Don't wanna grow.
så har vi åkt från Leos och vi åkte till Max och äter. Och jag fick en bok. Och en nuggets och pommes också, men en bok. Den blir lång. Nu så har jag kommit hem från jobbet och det var en superrolig dag idag. Det blev ändå bra till slut med Leos. Men det hade varit kul att vara på vallarna i Falkenberg också. Men vi tänkte inte på att det var påsklov för alla andra nu. Vi hade ju det förra veckan. Så då var det lite så här. Men Leos blev ändå bra. Men nu ska jag gå ner och hjälpa till och göra pannkaksmet. Nu så har vi gjort pannkaksmeten, så nu tänkte jag gå ut och rida lite med min käppis, Mistral. Och ja, jag tänkte ner i skogen och rida en tur. This is a good day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many. When the old one's gone under the knife, and I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has so clear a light as any to see the horizon and the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a wreck. Jag fick pannkakor till mat. Det är supergott. Jag vill hacka pannkakor. Jag kommer ta med det. Nu så har vi ätit och jag har varit lite ledsen för jag har haft jätteont i mitt öra. Men vi hoppas på att det går över. Men nu så skulle jag ta på pyjamas, jag ska få min medicin och så ska vi sätta oss nere och mysa med en film. Men jag tänker att jag avslutar vloggen nu. Men jag hoppas att ni tyckte om denna dagen och att ni tyckte det var roligt att se.
Och så blev det ju Lios istället för vallarna, men det blev ändå en lekplats, men det blev inomhus. Men det var ändå kul att vara på Lios. För det är alltid kul att vara. Men jag hade typ längtat efter att vara på vallarna. Men vi får ta det en annan gång. Och ja, jag har sen bara varit ute idag och ätit kvällsmat. Men jag hoppas ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!